väl kär i mig ännu, Klas Göran. Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig, Klas Göran? Varför skriver du aldrig till mig? Vid din emigration till Amerika fick jag lov komma efter till dig. Men det är 15 år sedan som senast du skrev, så nu börjar jag gå och vänta på brev. Du är väl kär i mig igen nu, Klas Göran. Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. I Amerika så tänkte du starta en fabrik för att göra pastej. Men till det fodras pengar, Klas Göran. Och de lånade du utav mig. Kanske tvekar jag lite, men natten var ljuv. Och det är det som du som kärlek tog skruv. Men du är väl kär i mig ännu, Klas Göran. Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäboen och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Du tog mina möbler och kläder när du åkte, Klas Göran, var bra. För då kan du ju börja möblera, och jag slipper besvär som du sa. Men du måste nog lämna tillbaks min madrass, för där har jag ju både bankbok och pass. Är du kär i mig ännu, Klas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Och har kvar mina känslor för dig. Det går rykten på bygden, Klas Göran, att du skulle varit synlig i stan. Men det där har jag hört 15 år nu, och ibland flera gånger om dagen. Om jag bara förstod varför breven till dig i Amerika kommer tillbaka till mig. För du är väl kär i mig ännu, Klas Göran. Du har väl kvar dina känslor för mig. Jag går hemma på fäbon och väntar. Och har kvar mina känslor för dig.